Staffan have heard this, but he had heard a lot of drinking songs. Yes, he has. Maybe I don't remember. Och drängen han satt i vrån, i kammaren, i kammaren. Och banka ballen sin gul och blå, med hammaren, med hammaren. It sounds bad. Jag ska lära dig att bli lång, först med hammare och sen med tång. Din jävel, din jävel. It's number two, part two. Oh. Och pigan hon satt i vrån, vid väven, vid väven. Och banka fittan sin gul och blå, med näven, med näven. Jag ska lära dig sluka ballen, först med hammaren och sen med pallen. Din jävel, din jävel. Skål. Skål. Skål.